Eller får man använda grenade? En kista, inga nades. Du får använda impuls och sån skit. Saker som inte skadar får man använda. Ja, precis. Minis och en SMG har jag. Silenced grön SMG. Ja, bara inte jag får något med miniskott så är det bra. Ska vi säga. Vilken ska jag ta? Den är mitten eller den här då? Jag tar den här. Jag känner på att det här är någon sniper eller någonting. Hunting rifle som jag alltid får. Jag hittar en blå tack med. Okej, jag fick en submachine gun. Den här. Jaha. Där. Ja, okej. Okay. Sen får vi inte öppna mer lådor nu. Vi får väl öppna, men vi får väl inte ta innehållet bara. Alltså man får ta ammo och chill och sånt. Eller? Nej, egentligen är det ju bara en chest, så vi får nog bara hitta chills och sånt öppet sen. Aha, nej. Då gör vi det. Jag har... Nej, du har minis. Folk nere vid detta första huset. En, tror jag. Mm. Okej, en på väg. Värt att pinna på honom. Ja, nu när han är ändå huset ensam. Hans polare kommer där uppe, han såg mig också. Han är jättelåg, han har... Fick han. Men... Jag sprang och duttade han samtidigt. Hur gammal är jag? Jag är 30 år gammal, Ludvig. Mer minis här i alla fall. Porta Ford kan vara värt att ha med. Åh, guldig double barrel. Ja, det finns en kista. Får inte öppna den ändå. Nej, inte det, men... Något annat riktigt svårt man skulle kunna göra är ju bara att köra Supply drop, ja. Det är roligt dock. Vad sa du? Han sa att man måste ha tur. Ja, man måste ju. Att den landar nära en. Och ut i kanten liksom. Har du mycket mats eller? 500. Fint. De riftar bakom oss. Fråga det, de är rätt nära, vi gömmer oss, gömde ett hus typ. Annars så dyker de nog på oss. Vill du ha kills? Jo, men... De landade i mitten. Eller de landade dog, eller vad fan gör de? Nej, upp på taket. De landade på huset. Shit. En mil. Relativt skadad. Nej, jag... Bygger fel. Hans polare kommer. Hans polare är jättelåg. Tog en. Nice. Hans polare är riktigt låg. Så ja! Fint, Abramski. Plocka med mig memes. Hur då? Jag har ett porta fort. Mycket bra. Folk här nere, utanför stormen, vi kan bara stå och vänta på dem. Så får vi två gratis kills där. Vad gör de här? Då kommer de. De har kill. En har inte, en knockar. Åh, han hade rocket launch, han kastade fram det. Alltså, det. Så ja, 230 kilo, man, eller man, skott. Man får inte använda traps va? Nej. Nej. Vem är du, Ellie? Jag tänker om vi snikar bakom berget på andra sidan. Bara för att komma nära stormen och hålla oss lite i utkanten. Mm. Så vi inte kommer mitt i smeten, för då blir vi ju third party åt HVT. Exakt. Tjena, Mr. Noob.
Jag är bra med Mats, fan. Ja, jag också. Det är fighter. Vad? Höger om berget, rakt fram norr. Yes. Vid portalen typ. Ja. Yeah. Bouncers, det får man inte. Det är bara köp. Ja, det är riktigt, oh, shit, det är big fight. Vi kan inte skjuta ner skiten. Nej, jag tänker, ska vi vänta? Nu är en död. Eller ett lag. Han är han själv, va? Ja, han blir... Ja, han får upp och healar. Han blir third party också. Uppifrån... Det är broken, broken. Kör på broken då. Tycker du? Ja, jag tycker det. Det är nästan lättare att komma jämte dem. Yep. De pushar. Det är bara tanda. En knockout. Nice, bro! Fint, nej. En annan snubbe. Den här snubben är rätt så bra, så han måste vara försiktig. Jag har 6 minis också. Jag har 13 minis. Är det han, är han kvar här uppe? Han dog inte. Han fortsätter springa mot is. All right. Spring in mot cirkeln. Här nere är folk med. Precis i vattnet. Ja, där ja. Ja, jag ser dem. Fast ja, det är folk ovanför också. Ska vi inte gå på den fighten kanske? Det är mot en nivå nu. Fast i och för sig, de dog. De dödade den. Ja, precis. Ja, de är ja, jag ser. Vi tar dem. Frågan är om de såg den. Jag tror det, för de tar inte loot. Nu ser de hela ett annat. Vi kör one chest där. De är sniga, de där. De ser inte någonting. Så nu vet de. En död. Hatar att man fastnar i vattnet. Så ja. Fint. Och massa lila grejer och allting gott i paddan. Scar och... vad heter det? Sniper. Ja. Nej, vad damage jag tog där. Heads någonstans? Mm, jag har bandage. Får vi öppna loot? Eller de här ballongerna? Nej. Nej. Vi är ändå... Vad ska vi ha i? Medkits och big sheets. Ja, men det är typ som en kista i. Ja, jag kom på det med. Dum fråga. Jag ställer mig och healar här. Jag har... Finns inga dum... Jag har 16 minis. Nej, jag har 13. 400 skott. Behöver du eller? Nej, jag har också 400. Det är ju fight. Ska vi bara vänta tills en av skåd... Eller en duo är död. Och sen, tycker du? Och sen gå in som third party. För annars så kommer vi hamna i dubbelmacken. De åker iväg med bilen. Nej, under oss, under oss. Skit han. Ja, de andra kommer ju. Han är här, här, här. Nu kommer third party också. Yes. Ska vi springa eller? Mm. Vi står fan mitt i hela skiten. Eller vänta, jag tycker verkligen det. De tror att vi springer nu. Vafan. De kommer gå på looten. Då. Han är jättelåg alltså. Jag laddar om. Låg han. Hans polar är också jättelåg. Du kan med. Några kör... Nej! Nej! Det är några som kör skybase och vi kan inte skjuta ner den eller? Hur fan ska vi kunna nå skybasen? Jag vet inte, men det är någon framför oss också.
Jag vet, man nu. Nere i mitten typ. Kommer upp här nu till höger om oss. Den här snubben från bildbäten där borta förut. Ja, där är det. Han där. Han har 1 HP. 1 HP, jag skojar inte. Står. Bra mannen! Hur nice. Fan ska vi göra med dem? Det är de sista typ. Är det? Ja, nästan. Jag kan inte skjuta ner den. Jo, det kan jag. Vi måste skjuta ner längre bak. Där är det. Jag träffade han! Jag ska bli sjuk på allt. Så. Hejdå! Han var själv. Jag tror det är en till, ärligt talat. Han blev knockad bara. Ja, han blev finishad då. I stormen, eller? En har varit lost in the storm. Ja, det är man sådär. Då är det en kvar nu. Jag tar heals bara. 15 kills. Det är riktigt bra med bara de här vapnen alltså. Hallå, Dellemannen. Hallå, Field King. Det var det måste ha varit han med bilen. Ja, det måste ha varit den sista, eller? Ja, nu ska ni ha med bil. Jag har jump pad sen. Han är här uppe vid skogen någonstans. Så du har launch pad? Ja. Han är i skogen, vid de tre träden typ. Fan, ingen stor. Jävla redan. Jävla baby! Woo! 9 kills alltså. Ja. 16 kills tillsammans. One chest challenge. Boom baby!